med kroppen, då man gör kroppens vilja och gör inte andens vilja. Och det är fel. Och sen vi ska se vilka är andens vilja och vilka är kroppens vilja. Skillnaden mellan anden och kroppen. Gud säger, vandra med anden. Då ska ni inte göra kroppens vilja. Okej. Om vi går vidare. Läs Galaterbrevet. Galaterbrevet 5, 16 till 26. Galaterbrevet. Läsa det. Ja. Galaterbrevet 5, Galaterbrevet. 16 till 26. Ja, 5, 16 till 26. Ja. Nej, säger jag. Låt er ande leda er, så ger ni aldrig efter för köttets begär. Köttet är fiende till anden och anden till köttet. De två ligger i strid så att ni inte kan göra det ni vill. Men om anden får styra er står ni inte längre under lagen. Vad köttet ger är lätt att se. Otukt, orenhet, liderlighet, avguderi, trolldom, fiendskap, strider, ofördragsamhet, vrede, intriger, splittringar, kätterier, maktkamp, dryckenskap, utsvävningar och annat av samma slag. Än en gång varnar jag er, de som gör sig skyldiga till sådant skall inte få del i Guds rike. Men andens frukter är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, ödmjukhet och självbehärskning. Mot sådant vänder sig inte lagen. De som tillhör Kristus Jesus har korsfäst sitt kött med alla dess lidelser och begär. Om vi har andligt liv, låt oss då följa en andlig väg. Låt oss inte bli inbilska, inte utmana varandra, inte avundas varandra. Ja. En gång till. Här ser vi vilka är andens verk, också kroppens verk. Om vi läser vers 19. Vad köttet ger är lätt att se, otykt, orenhet, itagda och så vidare. De dåliga saker, de onda saker som vi ser i vårt liv, det kommer från köttet. Det kommer från kroppen. Därför Bibeln säger, snälla, vandra med anden, så ska ni inte göra kroppens vilja. Vi sa att andens vilja är bara bra saker som går med Guds vilja. Om vi går med anden, vi gör inte kroppens vilja. Och här, jag vill förklara lite. Vi är människor här, och jag vet att du förstår vad jag menar. Den här kroppen är inte våra vänner. Den här kroppen är vår fiende, som säger Bibeln. Om det finns folk som ska gå till helvete, jag tror att stor procent av dem, de ska gå dit eftersom de följer deras kropp. De följer kroppens vilja. Eftersom vår kropp kan inte göra Guds vilja. Vi älskar mycket vår kropp. Vi kan hämta mycket bra kläder. Vi gör mycket bra saker för vår kropp. Men vår kropp kan aldrig gå till himlen.
Kroppen ska gå under. Anden ska gå tillbaka till Gud. Men då, vem är själ? Eftersom vi vet att kroppen ska gå under. När vi går till begravning. Kropp ligger där. Och vi lämnar dem där. Och vi kommer tillbaka hem. Men anden går till himlen. Okej? Men vad sker? Vad då? Om vi tittar, vad händer med Jesus? Om vi kan läsa Lukas 23, 46. Lukas 23. 46. Ja, Lukas 23, 46. Och Jesus ropade med hög röst. Han hänger på korset nu. Och Jesus ropade med hög röst: Fader, i dina händer lämnar jag min ande. Okej. Lämnar jag? Stanna där. Och första Petrus 4. Första Petrus 4. Första Petrus 4, 6. Ligger långt bak i Ja. Första Petrus 4 och 6. Och 6. En vers alltså. Ja. Ty därför förkunnades evangeliet också för dem som nu är döda. Även om de som människor blev dömda kroppsligen, Okej. skulle de få leva andligen. Okej. Det betyder att om vi tittar vad hände med Jesus? Jesus var på korset. Ja? Och när Jesus dog, han säger: Gud, i dina händer lämnar jag min ande. Ande lämnas i Guds händer. Och sen, vi ser hans kropp var på korset. Man kan se hans kropp. Ande ligger i Guds händer. Kropp ligger på korset. Men vad är själ då? Själ förkunnar evangeliet för de som är döda. Ja, sant. Titta! Ja? Jag vet inte om du förstår. Det är mycket viktigt saker. Anden lämnas Guds händer. Kropp är där. Och själ går till de som döda och förkunnar evangeliet. Det betyder att de tre delarna fungerar bra. Men anden går till Gud. Kroppen går till jorden. Och själ är vi. Det är riktigt vi. När du ser juvenal, riktigt juvenal är hans själ. Riktig röst är hans själ. Riktigt varje person är hans själ. Vi kan säga att Ingmarie äger bilen som heter Citroën. Det är Ingmarie som äger den bilen. Men när vi säger Ingmarie äger hennes kropp. Det är sant. Ingmarie äger hennes kropp. Men vad då är Ingmarie? Ingmarie äger bilen. Vi kan förstå. Men när Ingmarie äger hennes kropp, vad är Ingmarie? Ingmarie är själ. Ja? Titta på första Petrus. Och jag tackar Gud för det. Första Petrus 3 och vers 20. Bibeln säger, okej? Ja. De hade en gång vägrat att lyssna när Gud tålmodigt väntade i Noas dagar, medan arken byggdes, i vilken några få, bara 8 människor räddades genom vattnet. Nej. Första Petrus 3.